Ska vi snacka om Lasse-Maja nu? Ja, nu är det nämligen dags för nya mystiska fall i staden Valleby. För Lasse-Majas detektivbyrå är tillbaka på Simor imorgon. Ska vi kolla lite? Det gör vi. Lasse-Majas detektivbyrå, det är Maja. Jag tror jag har ett fall för er. Okej, vi kommer. Borttappade nycklar eller det man super. Vi löser alla fall. Lasse-Majas detektivbyrå. Stopp, säg inget. Tjuvar! Någon har stulit Horus öga. Fruktansvärt! Utpressning. Kidnappning. Det är en bad guy. En skurk. En först brand, sen stöld. Vad blir det här näst? Rått invasion. Det brinner på museet. Välkomna till Valleby! Okej, vad har vi? Den vi letar efter är någon som behöver pengar. Sjuksystern, vaktmästaren och doktorn. Men det skulle kunna vara brannen. Vi har inga pengar. Pengar som helst! Asligt oväsen för en katt. Det här är klurigt. Så bra, vad läskigt! Tacka! Superlångfängelsen! Alltså, det här behöver man ju inte vara 11 år för att gilla. Det här är ju för alla, eller hur? Ja, eller hur? Definitivt för hela familjen. Välkommen Susie Eriksson. Tack. Och välkommen Ellen Sari Littorin som spelar huvudrollen, en av dem i alla fall. Vad är det för mysterie som du försöker lösa just i det här äventyret? Alltså, vi försöker ju lösa olika mysterier. Allt från brandmysterier, kärleksmysterier, alla typer. Men det kan ju... Man vet aldrig vad som kan hända i Valleby. Det kan hända att någon skurr kommer, att någon katt försvinner, att det kan hända vad som helst. Mm. Och i bokserien så är det ett mysterium per bok, va? Är det inte så? Mm. Jo, det är det. Och ni har ett mysterium per avsnitt. Per avsnitt. Ja, och sådana mysterier som aldrig har blivit filmade förut. Så det här är liksom nya filmade mysterier, men de finns att säga. Men det är ju väldigt härligt. Man vill ju kliva in där med en gång. Ja. Vad är det som är så fantastiskt med Valleby? Jag vet inte. Jag har ju läst de här böckerna för mina söner. Eller framförallt för han som är 19. Vi var ju Lasse och Maja tokiga. Det är något speciellt. Jag tror att det är det här... Han var yngre då när du läste. Han var definitivt yngre då. Nej, men det är det här persongalleri. Man får en karta i början av boken. Eller hur? Och man får persongallerier. Så man får liksom sätta sig in i de här historierna på ett väldigt, väldigt bra sätt. Och det är så roligt att det går att... lätt överföra det till film och TV. Och du spelar ju Barbro Palm. Jo, tack. Museichefen. Ja, du kanske kan berätta, är hon en läskig typ eller? Alltså, hon är Nordens barskaste museichefen. Mm. Men väldigt finurlig typ. Mm. Som man vet aldrig var hon har i rockarmen. Bra beskriv. Vad har du i rockarmen? Nej, men Barbro har ju stort hjärta också där inne. Ja, det har hon. Men du är ju inte lastgammal. Nej. Och så kom du in i den här produktionen och vi såg ju vilka asbra skådisar som var med. Var det läbbigt eller var det stimulerande? Det var jättekul. Underbart faktiskt. Det var väldigt roligt att få träffa alla och bara vara med om allt. Ja, precis, för man tänker sig just med filminspelning att det ändå är lite som att man skulle få kliva in i den här världen. Känns det så eller är det mest sitt att vänta? Det är ju både och. Vissa dagar var det ju väldigt mycket resande hit, dit och så. Men det var ju också mycket liksom, okej, nu kör vi. Gå in i rollen, gör det, kill it liksom. Ja. Och vad är liksom din karaktärs viktigaste drag? Hon är väl väldigt modig, men tänker inte så mycket. Det får oftast vara Lasse som får liksom, nej men Maja, lite, ska du verkligen göra det här? Har du verkligen tänkt ut det här? Och sport är oftast, nej, men jag gör ändå, vi kör på. Stämmer det med dig som du är när du är Ellen? Skulle jag säga ja. Fast jag skulle nästan vilja säga att Ellen är smartare än Maja. Susie, vad är det med de här nya barnskådelserna? De är så bra. Ja, men de är så oerhört bra. De sitter här och bara är bra. Ja, och jag tänkte på det när vi spelade in och var där uppe och spelade in. Så det är så skönt att umgås med de här kidsen. De är så otroligt... Ja, men du är fantastisk, Ellen, att hänga med. Bara att sitta och käka lunch med dig är ju en fröjd. För att
det är ju ämnen som avhandlas. Som man, va? Var kom den ifrån? Och sådär. Mm. Ja, det är man kul. Kan få hjälp med teknik på telefonen. Ja, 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 absolut. Du går i skolan såklart. Mm. Fick du ta ledigt? Ja, det fick jag. Vi spelade ju i 12 veckor, alltså 3 månader. Ja, men... Det var ju en viss del under sommarlovet också. Ja, som tur är. Men det blev inte så mycket skola tyvärr. Det blev mest jobb. Ja, så du har fått sitta och plugga igen nu? Så ja, men nu börjar det ta sig. Så det blir bra. Bra jobbat. Mm. Hur är din karaktär då? Ja, som sagt, hon är väl väldigt... Hon svarade på det alldeles nyss om du har glömt det. Jag glömde bort det. Jag är äldre än vad du är. Ja. Skit i den frågan då. Ja. Hon sa ju att hon är smartare. Ellen är smartare än Maja, så sa hon. Ja, okej. Okay. Tack så mycket. Barbro Palm, alltså museichefen, dansar hon? Nej, Barbro Palm dansar inte gärna. Ja. Det gör hon säkert, men det sitter långt inne om man säger så. Mm. Sist vi såg så var ju du Dancing Queen här i Let's Dance. Ja. Det var ju fantastiskt. Har du helt släppt det där nu? Ja, det har jag väl. Men man liksom lever ju kvar i det också. Man har kvar vännerna och så. Men jag dansar inte. Inte på det sättet. Det lät nästan lite sorgligt. Ja, det... kan du inte börja dansa? Ja, för tusan. Har du tränat skådespeleri på något sätt? Ja, det får man verkligen säga. Båda mina föräldrar är ju skådespelare och så. Så jag har ju skådespelat hela livet. Så, ja. Men du har aldrig blivit avskräckt när nu sitter de där med sina repliker och repar hela tiden? Nej. Det har liksom varit okej. Okay. Nu sitter de här, pluggar in och gör vad de gör, men det är lugnt. Ja. Har du fått större förståelse för deras jobb nu då? Ja, verkligen. Vad bra. Mm. Ja, det såg kul ut. Jag minns också allt vad du har svarat. Tack. Ja, vad bra. Då är vi alla nöjda. Det är vi alla nöjda och glada är vi. Tack för att ni kom. Ja, men tack för att vi fick komma hit. Ja. Ja. Vi